Gillar ni fräscha jullastare? Den här filmen får ni inte missa. Vi är i södra Sverige och gör en odyssé i Ljungby Maskinstecken. Vi hälsar på Marcus Mårtenssons åkeri, kollar på fräscha maskiner och träffar trevliga maskinister. NK. Första maskinisten till rakning är vem då? Marcus heter jag, bor utanför Lund. Jobbar hos Marcus Mårtensson och kör jullastar. Detta är en 2020-års modell Ljungby L15. Den fick jag i slutet på november förra året. Vem är Marcus då när han inte är på jobbet? Då är det väl mycket tvätta och putsa och greja och sen cyklar jag med Tim Rynkeby i Lund. Ja, det är fullt flås i den här värmen också eller på cykeln? Jajamensan, det är fullt flås från, ja, från mars till september, oktober någonting. Det går ut på att skaffa sponsorer och samla in pengar till Barncancerfonden och hjälpa till med forskningen till att försöka bota den där sjukdomen och då samtidigt så cyklar vi och har skoj. Så då har vi klättrat upp till kontoret eller vad kallar du det? Ja, det kan man väl kalla det. Det är här jag spenderar mina dagar. Ja, trivs du? Absolut. Som fisken i vattnet. Ja, är det bra komfort i maskinen? Absolut. Här är ju allt du kan tänka dig. Ställbara pedaler och jättebra sikt och hyttfjädring och så att det finns ingenting att klaga på. Behöver inte stänga dörren själv ens? Det räcker att trycka på en knapp där så stängs dörren själv. Ja. Och svalt och gött är det här inne fast det är 30 grader. Ja, absolut. Och sen funkar som aldrig förr. Ja, vad sitter det för spis i en sån här? I denna sitter där en 7,4 liters sisumotor på 300 hästkrafter. Ja, det är bra knuff i den. Där är inte mycket som sätter stopp för denna. Nej. Och jag ser att den, ja, motorn klarar att dra förstår jag, men du har utrustat den så du kan flytta på grejer också. Ja, där sitter då ett BBG-drag med luftbromsar och alltihopa. Så då har du kompressor och grejer så du kan blåsa rent saker med tack vare det? Ja, det går att använda den till att blåsa kläder och luftfilter och allt vad man vill göra. Ja. Om det är dammig miljö så är det sån här reverserbar kylare på den här också, fläkt? Absolut, den fläkten snurrar baklänges också. Ja. Dammar en del här ibland? Just det här dammar det väldigt mycket. Ja. Ändå så ren maskin. Det är stort plus i kanten på det. Ja, tack så mycket. Ja, om vi ska försöka summera och runda av det lite. Vad köra Ljungby? Är det en bra maskin? Det tycker jag absolut det. Den är stark och det är bra sikt och man sitter skönt och bra service. Och, nej, ingenting att klaga på faktiskt. Vi rekommenderar med andra ord till andra som tillbringar mycket tid i sin jullastare. Absolut. Vill man ha en stark och pålitlig maskin så tycker jag personligen att det är Ljungby man ska köra. Ja. Vi säger naturligtvis tack så mycket för att vi fick hälsa på dig. Överräcker denna lilla modesta gåva. Ja, jag tackar så mycket. Det är varmt. Inte bara för att det är 30 grader i luften utan för att vi står bredvid Joakim Perssons Ljungby L15 som är stekhet. Vit inredning, en Moby Dick, den vita valen. Och här är chauffören. Hallå, hallå. Tjena, tjena. Joakim Persson, vem är det när han inte kör jullastare? En kille som bor i Nyborgstrand utanför Ystad. Och ja. En kille utan fritid för han lägger allt på sin maskin. Ja, men det kan man väl säga. Ja. Det är väldigt kul. Ja. Det är skönt. Hur länge har du kört jullastare? Hur länge har du jobbat på Marcus Mårtenssons åkeri? Ungefär i 2 månader nu har jag gjort det. Så jag har kört jullastare i 2 månader. Okej. Okay. Mm. Ja. Och arbetat med den här maskinen i lika lång tid naturligtvis. Ja, men exakt. Absolut. Jag har kört den här sedan jag började här. Ja. Mm. Och du som står här, vad heter du? Mitt namn är Oliver. Jag är 17 år gammal och kör hos för Marcus. Ja, så du är här och praktiserar? Ja. Jag går fortfarande i skolan i 2:an, så jag har ett år kvar i skolan. Och du får börja med att ratta en Ljungby L18, är de avundsjuka klasskompisarna? Ja, vissa är lite grann, men ja, vissa andra kör så fina maskiner, men vissa är faktiskt avundsjuka på det. Ja. Vad är det för ställe vi är och filmar på idag? Er arbetsplats, vad är det? Norrvidings terminal i Kvarnby utanför Malmö. Ja, innan vi kastar oss in i alla häftiga uppgraderingar och modifieringar vi har på maskinen här bakom så tänkte jag höra mer. Vad tycker ni är det bästa med att köra i Ljungby? Vad är de maskinerna för egenskaper som ni uppskattar?
Nej, men jag tycker väl att de har lite, lite bättre finesser än vissa andra märken. Med, ja, men som hytfjädring och allt från försäljare till service liksom, tycker jag funkar väldigt bra. Mm. Du har hunnit testa runt lite, du behöver inte nämna några märken. Och hur står sig din L18? Väldigt kraftfull maskin och jag har en bra och ordentlig skopa till den. Men är väldigt kraftfull och hytfjädringen är ju guld värd när man kör till hålor och ja, allt. Det blir mycket mjukare att köra. Kommer du uppskatta när du blir äldre? Man är inte 17 år med ryggen hela livet. Nej, precis. Ja. Vad är det för uppgifter du gör mest här? Arbetar du mest med skopa, flyttar olika material eller vad är det? Ja, för det mesta lastar vi ut mycket material och tar med ut väldigt mycket schakt. Mm. Så det är mycket med skopa. Men det blir lite pallgafflar och lite sånt ibland också. Ja. Så att, och det är ungefär dina arbetsuppgifter också? Ja, men det är det. Absolut. Vi gör ju samma sak liksom här. Ja. Så, nej, men det är det. Jag har ju förstått att det är parker och hydraulik och parkersystem i dem, och via det så kan servicemekanikerna i Ljungby komma i kontakt med maskinen via era telefoner och se status om något skulle krångla. Funkar det bra med eftermarknad och den biten? Det funkar jättebra. Jag tycker det funkar super. Det funkar super. Ja. Tycker du också det? Har de varit inne i din telefon? Jag har inte det i min just nu, men ja, det funkar bra. Vi har, ja, det är bra. Det funkar bra med maskinen. Ljungby maskin, då är det ofta välutrustade maskiner. Det finns säkert mycket tillbehör att välja på, men det som sitter på den här maskinen, det har du inte tagit ur deras tillbehörslista, va? Nej, men det kan man väl inte säga. Det är ju mycket egentillverkat och egentänkt på så vis. Jag har förstått att du har plockat en hel del med lastbilar och göra dem lite personligare och varit framgångsrik. Var det enklare då? Fanns mer att välja på? Ja, men det finns ju mer att välja på så vis att man kan köpa mycket som är färdigt ju. Det kan man göra, men man får ju ha ett intresse för det och hitta lite idéer och då kommer man långt. Ja. Det gör man. Ja, hjulen, fälgarna här, det reagerar jag på direkt. Ja. Så såg det inte ut från början? Nej, men det gjorde det inte. Det är ju lite här och lite där så når vi närmare målet. Ja. Lite lampor. Ja, lite lampor. Kromat utblås. Ja, men det är original från Ljungby. Det, är ju, det tycker jag är väldigt trevligt. Ja. Och skärmkanterna, det är lite maffigare än vad du brukar, eller stänkskärmar? Ja, men lite längre där liksom för att underlätta för att det inte blir lika skitigt. Mm. Och sen inredningen, på tal om skitigt. Vit inredning. Ja, men det är väl ganska så trevligt. Lite annorlunda kanske, men jag gillar det. Du har plockat ner hytten i mångt och mycket, målat allting vitt. Mm, det har jag gjort. Plockat ner och målat och satt in igen. Så det var mycket jobb med det. Ja, vad har varit svårast att få till? Nej, men det svåraste är alltid att få in det. När det har blivit lackerat så är det ju jättekänsligt. Så på så vis så är det väl det som är det jobbiga. Mm. Och sen hitta just lösningarna på att få av sakerna. Men det är roligt när man har gjort det och det är många som har hört av sig efter det och vill få tips och tricks med det. Så det är ju kul. Det är kul. Ja. Var vitt, var det en tema, den färgen även när du höll på med lastbilar eller? Ja, men jag har ju klätt två lastbilar innan och jag har kört vitt och grått. Många tror ju det är vitt ju, men det är ju två nyanser och grå. En jätteljus och en lite mörkare. Så jag kör samma tema liksom. Jag tycker det är rätt så, ja men det är häftigt. Och vill man ha tips hur man gör sin Ljungby ännu finare, då kan man vända sig till dig. Ja, men det går bra. Det går bra. Det är bra att jag hör av sig. Det är kul. Sista stoppet på vår resa, vår odyssé i södra Sverige, och titta på Ljungby-maskiner. Alla de fina maskinerna vi har sett tillhör Marcus Mortensons åkeri. Och det är väl lämpligt att vi avslutar man som tagit beslutet att skaffa så många maskiner. Hej Marcus! Hallå! Marcus Mortensons åkeri, vad är det för firma? Det är en entreprenad- och åkeriverksamhet som samarbetar med Norrvinge. Ja, var har ni er bas eller vart bor du? Södra Sandby, utanför Lund. Ja. Hur många är ni som jobbar på företaget? Runt 8 tror jag. Runt 8? Ja. Ja. Och det här med Ljungby lastmaskiner, hur länge har ni hållit på med det? Sen 2019. Vad är det du gillar med dem? Ja, säljaren och styrkan i maskinerna och kvaliteten. Ja. Och service. Har det funkat bra med eftermarknad, sådana bitar? Absolut. Ja. Du kör själv en L15. Den står bakom oss här. Ja, det gör jag. Ja. Puts på den som på alla era andra. Ja, man försöker hålla efter dem i alla fall. Ja.
Vad är det här för arbetsplats? Är det här du brukar vara och jobba? Ja, jag tillverkar jordar här uppe i Ekeby. Okej, okay, så du matar ett sorteringsverk? Ja, precis. Ja. Du flyttar även verket när det behövs med hjälp av maskinen? Ja, det är lite därför jag har en jungdomaskin. Det är den enda som är, det är lagligt att köra med det på väg. Vad väger när du är ute och boxerar? 22 ton väger verket. Ja. Och det finns kraft i motorn? Absolut, den är stark så det räcker. Ja. Annars, komfortmässigt så, vad tycker du om maskinerna där? Ja, jag trivs jättebra med jungdomaskinen. Hur många hjullastare från Ljungby har ni sammanlagt nu? 5 stycken. Ryktet säger att det väntas tillökning. Ja, den kommer ner om en vecka. Ja. Men det är den ner 15 till. Eller 15 till, ja. Måste också säga stort tack för att vi fått störa dig och hälsa på dina trevliga anställda. Det har varit jättekul. Fantastiskt fina maskiner ni har. Ja, det är roligt att ha. Tack själv.